Just nu så flyger vi vår första drönarinventering av kutar på Söderskär i Stockholms skärgård. För att delvis titta på hur många kutar det är, men framförallt se hur de mår. Så när vi tar bilder med drönarna så kan vi sedan mäta längd och omkrets, och så kan man se om de är magra eller tjocka. Det är som ett komplement till en flyginventering som görs med helikopter, där man räknar antalet kutar på olika platser längs kusten. Så börjar vi i år med att samla in uppgifter om kutarnas kroppskondition. Med hjälp av drönare så samlar vi in bildmaterial så vi sedan kan mäta storleken på kutarna för att se i vilket skick kutarna är när de är avvända från sina mammor. Jag brukar säga att sälarna visar hur havet mår, och om man tittar på hälsa så är det den tidiga varningsklockan om någonting förändras. För att om kutarna blir magra, det är direkt reflektion av hur mammorna mår. Så om mammorna inte får i sig tillräckligt mycket mat, då kommer de antingen inte föda några kutar, eller så kommer kutarna vara magra. Så det kommer man ju se mycket tidigare, och sen när vi räknar då kommer det ta några år om kutarna inte föds eller de dör tidigt. Det kommer ta några år innan vi ser det i populationsinventeringen. Gråsälarnas kutar är väldigt koncentrerade just till Stockholms skärgård. Det här är ett område som kommer att påverkas av den här utflyttningen av trålgränsen som trätt i kraft nu 1 februari. Vilket skulle kunna innebära att tillgången på föda för sälarna förändras. Om tillgången på strömming, som är stapelföda för gråsäl i Östersjön, om den blir bättre, så skulle vi kunna se om konditionen hos sälkutarna också förändras över tid och den också blir bättre. För gråsäl så pratar vi oftast om hela Östersjön, för att de rör sig så mycket mellan alla olika länder och stora ytor på vattnet. Så då har man sett genetiskt att det är en population, och den ökar. Men sen har vi också sett, om man tittar bara på antal sälar räknar i Sverige, så kan vi se att antalet i Stockholm har minskat sedan 2020, och sen har de också förflyttat sig söderut. Så att just här så är det någonting som påverkar att sälarna inte vill ligga här lika mycket och byta päls. Jakttryck kan ju vara en stor orsak, att om det är väldigt högt jakttryck i ett område så kan sälarna bli rädda. Det kan också handla om hur mycket turistbåtar som är ute, men det är i maj de byter päls, så det är ju lite innan turistsäsongen börjar. Sen kanske de är påverkade av hur fiskbestånden har det. Om det finns inte någon fisk kvar i området, då kanske de söker sig någon annanstans. De är ju ganska hemortstrogna. Alltså gråsälarna inte lika mycket som till exempel krubbsälarna på västkusten. De vill ju verkligen vara kvar på sina hemområden, krubbsälarna. Gråsälarna är lite mer flexibla i vad de kan tänka sig att vara. Men att det flyttas som Stockholms skärgård är ju ganska stor. Så det tycker väl att det är inte någonting vi förväntar oss, att de ska försvinna från områden där man sett dem år efter år efter år. Det känns inte så bra. Vi hoppas ju också att man med hjälp av det här kanske också kan få ett fotomaterial härifrån och kanske identifiera vissa av honorna för att se om de kommer tillbaks till samma lokaler år efter år också. Se hur trogna de är sina platser där de föder sina kutar.